Ja, välkommen till den här filmen där vi ska ta och gå igenom ett helt nytt begrepp som vi kallar för differentialekvationer. Det är alltså en typ av ekvation som vi inte har arbetat med förut. Och vi ska börja den här filmen med ett exempel på det här. Då står det så här. Lufttrycket i kilopascal förändras med en hastighet som på varje höjd är proportionell mot det aktuella trycket på den höjden. Ja, en proportionalitet, det vet vi, den allmänna formen för proportionalitet ser ut så här, y är lika med k gånger x. Så en proportionalitet ser ut på detta sättet, med en proportionalitetskonstant. Och då har vi lufttrycket, ja, för tryck använder vi p. Så lufttrycket, p av t, förändras med en hastighet, alltså det är en förändringshastighet. Och en förändringshastighet, det där är ju derivatan. Så lufttryckets förändringshastighet är proportionell mot trycket på höjden. Det betyder ju att i vänsterledet här, istället för y, så borde vi ha derivatan av p, alltså så här, p prim. Lufttryckets förändringshastighet, alltså derivatan, är proportionell mot trycket på den höjden, p av t. Och då har vi en derivata, vi har en funktion och vi har en konstant här. Den här typen av ekvationer kallas för differentialekvationer, eller diff-ekvationer. Om man förkortar det. Och då kan man ju ha olika derivater. Nu har vi första derivaten bara. Och därför kallas den här, just den här, kallas då för en diff-ekvation av första ordningen. Första ordningens diff-ekvation. Och vi kan andra ordningens diff-ekvation, då betyder det att vi har med en andra derivat också. Det kan se ut så här, y bis plus 2y prim plus y är lika med 0 till exempel. Där har vi funktionen, vi har en första derivat och vi har en andra derivat med. Och då är det en andra ordningens diff-ekvation. Så hur många gånger man har deriverat är det som bestämmer om det är första eller andra eller tredje ordningen. Och då kan man fråga sig på en sån här då, eller en sån här. Vad är lösningen då till en differentialekvation? Lösningen till en vanlig ekvation det är ju ett x-värde eller två x-värden eller tre x-värden. Här är lösningen att man vill ta fram vilken funktion är det som ger att derivatan är lika med k gånger funktionen själv. Så lösningen på en differentialekvation är en funktion. Så i detta fallet, på den här, så är man intresserad av att ta reda på hur funktionen y ser ut. Och i detta fallet så är man intresserad av hur funktionen p av t ser ut. Och vi kan ju ta och titta på den här. P prim t är lika med k gånger p av t. Om jag då säger att p av t är lika med c gånger e upphöjt till k gånger t. Så kan vi i alla fall
Hur man kommer fram till det här kommer vi titta på senare. Men vi kan i alla fall kolla om detta är en lösning till den här differentialekvationen. Och då gör vi ju helt enkelt så att vi deriverar den här funktionen. Och så ser vi om vänster led blir samma som höger led. Och deriverar vi denna funktionen, då får vi P' t. Det är ju c gånger e upphöjt till kt. Gånger den inre derivatan, som är derivatan av den här exponenten. Och det är ju k. Och då får vi vänster led till P', det är den här, k gånger c gånger e upphöjt till k gånger t. Och höger led, det är ju då det här, det är k gånger själva funktionen som är c gånger e upphöjt till k gånger t. Och då ser vi att vänster led är samma som höger led. Och vi kan säga att den här funktionen gör att den här differentialekvationen stämmer. Alltså lösningen till den här differentialekvationen är denna funktionen. P av t är lika med c gånger e upphöjt till k gånger t. Så lösningen till en differentialekvation är en funktion och inte ett värde.